Jag ska bestämma med hjälp av figuren här då sinus för 25 grader. Och i enhetscirkeln så har jag att sinusvärdet är alltid detsamma som y-koordinaten för den här punkten då som ger den här vinkeln. Så här har vi vinkeln 25 grader. Jag ska skriva dit den där då. Så jag kan också skriva direkt svar bara genom att läsa av i figuren. Så svar. Sinus 25 grader så där är lika med så. Och då är det y-koordinaten för den här punkten. Och y-koordinaten har jag här då. Det där är x och det där är y. Alltså 0,42. 0,42. Så sinus 25 grader är lika med 0,42.